slå i bakom huvudet i golvet och bred fötterna. Bred fötterna på fötterna. Grejen är att jag vill att vi vill att axlarna ska passera eller komma längs med höfterna. Så man ska tävla i sit-ups nu då, vilket kan förekomma ibland. Så vill man ju plötsligt då att den ena gör så här. Nu är och den ena går hela vägen upp. Ifall handlöken stora går sönder så kommer man ur.